Hej, det är Rickard här och välkomna till ännu ett avsnitt här på Hypixel-servern. Det ni kommer få se nu är att jag och lite Andrew kör lite Galaxy Wars i Arcade Games på Hypixel. Jag spelar in det här efteråt så jag ber om ursäkt för att jag låter lite stressad eller att jag inte riktigt vet vad jag snackar om. Men ja, vi har spelat Hypixel Wars, tänkte jag säga Galaxy Wars på Hypixel-servern i alla fall. Enjoy! Galaxy Wars! Okej, välj vilket team, höga teamet. Defender. Jag kör också Marauder. Skynda! Av den sidan i alla fall, spelar jag kör Marauder. Jag har fyra skor. Oh my god, lightsaber. Jag kör svärd, eller lightsaber, eller ljussabel om man tror. Och så har du ett pistol och så kan du dasha. Vänster till linjen. Kör hårt! Dog du. Då är jag bara respawna. Kör hårt! Kom igen, Nick. Alltså, nej, man kan väl du kan väl respawna? Okej. Okay. Pew, pew. Ofta. Ja, just det, man kan kasta sin ljussabel också om man genom att klicka på Q. Vad är dash? Wow. Ah, hjälp! Aha, trooper killed Victor. Haha, I hate you, Victor. Victor är min nemesis. Hallå, ska man förstöra den här saken? Vilken då? Ja, så dit du. Nej, du kan inte göra det. Nej, utan du ska bara låta den. Vad ska man göra då? Bara se till att ingen blå kommer nära den så att den kan användas. Okej. Okay. Jag har fortfarande ingen kill. Jag har fyra ljus. Oh, jag fick en kille. Direkt. Holy shit, så jäkla många blåa. Halp. Hej, gaming for life. Vad fan, hjälp mig gaming for life. Ja, du. You dead, mate. Ja, du, fan. Lego man 2023. Han är från framtiden. Det är Lego man 2023. Oh. Oh, jag ska döda Lego. Det här är Lego man. Jag ser Lego man. Jag ska döda Lego man. Jag ska döda Lego man. Lego man ska dö. Fan, Lego man döda mig. Brutalt. Andra bakom oss. Look behind. Ha. Och nej, det är Lego. Nej, det är inte alls Lego man. Det är inte alls Lego man. Sorry. Ha. Och så kan man bli blindad och så är jag typ mitt i skottelden. Jätteläskigt. Ha. Nej, fan. Döda honom. Ja, bra, Andrew, grattis! Vilken person! Är det första killen? Det är min tredje kill! Ja, bra, Andrew, grattis! Vilken person! Yeah. Jag har 9 kills. Jag har 2 och 3 assists. Ja, jag har 6 assists. Oh, nu har jag 2 HP, döda honom! Die! Frag! Electroblast! Scattergun! Eller nåt. Sidearm! Det händer grejer. Andromeda kill Andromeda! GG! Grejen är, vad du kan göra är att när du slänger ditt lasersvärd då kan du skjuta samtidigt. Så du kan skjuta medan du slänger ditt lasersvärd. Och det är liksom... Men jag har inget lasersvärd. Har du inget lasersvärd? Nej, okej, du är bitter. Men när du har lasersvärd så kan du göra det. Bara tänk på det. Här och bara one hit kill, get wrecked. Inte riktigt på en man kill. Och vänta, nu är Lego man här. Det är Lego man. Men Lego man har 4 HP. Yes. Fan, Lego man dödade mig. Och trooper kill Lego man. Vad fan? Och det är Lego man. Ah, ja, jag dödade Lego man. Get wrecked. Jag måste skjuta sönder Lego mans fucking jävla. Jag fick en person. Yes. Ja, sjukhus nu. Oh. Gud, så mysigt. Direkt. Okej, vi måste gå in. We gotta go in. Alla på en gång. Va? Åh, oh, nej. Jag skulle göra typ electroblast. Fan, jag dog. Lagermon. Hallå, är det där det sista? Nej, det är näst sista. Mm, det gör ju det. Den här är mycket, mycket lättare. Den är jättekort. Det är för att de är fler än oss. Är de? Typ ganska mycket. Ja, vi är... Vi är 6 stycken. De är... Och de är... De är 8. Ja, de är med. Okay. Så vi kan aima då. Jag dog. Puffy kill, Puffy. Nej, Puffy died bara. Nej, going in for the kill. Okej, nu kör vi fan.
Alltså hur skjuter de mig så jävla bra? Alltså, typ döda mig. Kastar de sitt lasersvärd på mig typ? Det gör de säkert. Lasersvärden skadar ju faktiskt 20 damage. Men jag dör ju såhär instantly typ. Ja, okej, det är skönt. Aha, putta ner dem. Nej, det här är det sista. Det här är det sista ju. Jag putta, försöker putta ner dem typ. En kille down, okej, okay, nej. Varför är vi så, varför är vi, alltså, ingen hjälper. GG. GG's. Oh, you earned a total of 296 coins. You earned a total of 472 coins. Oh my god, it's mushrooms. Mushrooms. Yes, i alla fall. Det är en kvart, det är en kvart. Hur långt har vi kommit in i avsnitt? Kvart. En kvart då. En kvart då. Yes, det var allt för avsnittet i alla fall. Tack så mycket för att ni kollade. Tack så mycket för att ni kollade på avsnittet. Glöm inte att gilla och prenumerera för mer. Det är alltid uppskattat av oss YouTubers. Så tack så mycket för att ni kollade på avsnittet. Vi ses i nästa avsnitt av Dags att spela Hypixel. Så hej då!